Medis måndagsmys. Hej hej och välkommen till Karlstad igen. Där jag då alltså bor nu. Kanske ni har förstått. Nu är det inte längre New York utan nu är det Karlstad. Jag säger det roligt, jag vet, men skitsamma. Jag tänkte ta och härma tramsgängen. Med lite sådär måndagsmys. De har ju fredagsmys, Martins fredagsmys. Nu är det alltså Mandys måndagsmys vi kör. Så här har jag hittat två roliga människor. Hej, Elin heter jag. Hej, Hilda. Och han är borta, han pratar inte svenska så det skiter vi. Vad gör ni en kväll som det här? Vi är syskon, hon fyller år, 20 år. Jag må du leva ut i 100 år. Jag viskar hon leva ut i 100 år. Det var det enda svenskan han kunde, då säger vi hej hej för honom. Grattis Hilla. Grattis. Men nu ska vi i alla fall gå in på Valfrid och se vad vi hittar här. Här ser ut som att vi har lite roliga typer. Ursäkta, får jag störa lite? Ja, självklart. Hej! Tja. Vad heter du? André. Hej André, får jag fråga dig lite saker? Ja, självklart. Jag har hört att Metallica var i stan häromdagen. Nästan. Ja. Och vad var det som hände egentligen? Ja, de ställde in konserten på grund av att James Hetfield fick magsjuka. Eller matförgiftad. Oj, hur kändes det då? Ja, det känns som en besvikelse. Men jag hatar honom inte fortfarande. Jag hatar mer Lars Ulrich. Jaså? Inte jag vet varför. Nej, jag hatar faktiskt ingen Metallica. Okej. Men jag har hört att du flög ända från London för att se det här. Ja, flög från London. Det måste ha varit en otrolig besvikelse. Ja, för självklart. För jag missade boardingpasset i London. Så jag fick betala 71 pund extra för en ny biljett. Så det var lite... på den där. Men... Jag har ingen karma. Så det är det. Hur mår du? Nej, bra. Vadå? Har du några rolig historia till mig? Har du måndagsfräckis? Måndagsfräckis? Varför hatar alla graffitimålare för? Ändå. Tell me what I never wanna hear you say. I want it that way. Ja, och så kan det då se ut på en liten hörna i Karlstad en måndag som denna. Mysigt. Så nu går vi myser lite till. Alla heter Glenn i Göteborg.